Jag heter Rickard Näström och idag ska vi titta närmre på hur FME fungerar och hur det kan skapa värde i din organisation. En av de stora styrkorna med FME det är förmågan att läsa och skriva data ifrån en rad olika format. och Det här gör att du kan automatisera dina arbetsflöden och på så sätt kunna nyttja FME som en integrationsplattform som stödjer hela din organisation och på så sätt kan strukturera och homogenisera eh, dataflödet. I många organisationer så är det här vardagen. Det är flertalet olika system för att hantera olika typer av datakällor. Exempelvis så är det CAD program för att hantera DVG eller ritningar som ligger i pdf format. Sen används GIS för annan typ av data såsom exempelvis fastighetsgeometri och så vidare. Och Det här är bara exemplet och många känner igen sig att flera olika system eller format eller koordinatsystem på datat gör det svårt att få ihop helheten i en organisation. Om vi ser till hur FME fungerar och uppbyggt så börjar man med en tom workbench. Därefter så kan man välja att läsa in valfri så kallad reader, vilket är då datakällan från vilken vi läser in data som vi vill göra någonting med. I detta fallet så väljer vi en dvg fil över vårt Esri Sverige kontor i Gävle. För mer intuitivt och med stöd av så kallade Transformers så har du möjlighet att vidarebearbeta din data för att strukturera den så som du vill ha den. I det här fallet så är det bara att börja skriva namnet på den transformer som du är intresserad av. I det här fallet så vill vi göra en transformation från ett koordinatsystem till ett annat och då använder vi en transformer som kallas reprojector. Och som ni ser så finns det en uppsjö av olika koordinatsystem att skriva från och till. I detta fallet så väljer vi webbmarkatorn. När vi är nöjda med bearbetningen av datan så är det dags att skapa en output-datatjänst. Istället för en reader så väljer vi då en writer. Och här finns många möjligheter att skriva till olika typer av datakällor. Vi vill ju skapa ett feature-layer i Orkis Online och vi filtrerar därför writers på ESRI för att eh, hitta rätt datakälla. När vi har valt Esri Arcades Online så måste vi ange parametrarna för vårt konto för att då skapa tjänsten på mitt Arcades Online-konto. Och Som ni ser är FME uppbyggt av så kallat drag and drop så att du kan enkelt justera om och flytta dina objekt. Om vi istället byter vis så kan vi se hur det här skulle kunna se ut i praktiken. Här har vi ett case där vi vill publicera flera olika datakällor och, och olika datatyper till ArcGIS Online. Vi har då vattenledningar som ligger i DVG-format. Vi har även fastighetsritningar som ligger i DVG. Sen så har vi då fastighetsgränser som finns på ArcGIS Online tillsammans med jordmåner som ligger i eh, Enterprise Portal och Vad vi vill göra är egentligen att vi vill ta dvg och publicera dem, men vi vill även då berika eh, framförallt vattenledningarna med data från ArcGIS Online och Portal med information om jordmånar och vilken fastighet de ligger på. Vi börjar med att se till att all data ligger i samma koordinatsystem för att därefter göra urval och berika datat både attributmässigt och även geografiskt. Och därefter så skriver vi de outputs vi vill ha till ArcGIS Online. Resultatet ser vi sedan här när vi tittar på den här datan som vi precis har publicerat i webbläsaren i ArcGIS Online. Vi har vår byggnadsritning, men vi har också våra vattenledningar som vi ser på bubbelrutan. är berikade med information om vilken fastighet de ligger på, men även vad det är för jordmån där. Här har vi alltså på ett repeterbart och strukturerat sätt homogeniserat de disparata datamängder och fått ihop det här till en enkel och pedagogisk helhet i ArcGIS.